So good evening, ladies and gentlemen. So happy to see such a big crowd, but I'm not surprised. On our first program this 2023. And this is a fantastic way to start the year with Lena Einhorn. I don't know if you read the book, I did. I have to say that beside the fact that we love Lena and the book is amazing, Yaki is a close friend and has been a close friend, has been very active in Yiddish Kulturi Sverige. And I thought I knew his story, and I thought he was telling it so many times, and I heard his radio program, but the book reveals it in another way, in a very, you come so close to that time and to the first year of his life until he came to Sweden. So, first of all, thank you, Lena, for writing this book. Thank you, and thank you, Madeleine, for being here to moderate the discussion. I'm not going to say so much. I'm going to leave the stage. There will be a discussion. It will be followed by a book signing and a reception. If, in case we need to evacuate for any reason, these are, right, Elizabeth? It's that, and it's through that door and not that one. If you are interested, you're going to listen to the discussion. If you're interested in those years, in Poland of that time, we are doing a whole program, a whole series of program, 1968, Fördrivningen of Poland's youth. There it will start at Bucirka, Mångkulturellt Centrum, with an exhibition, two seminars here at Konstakademin with Swedish and international guests, and will end in May at Bucirka. But first, this discussion, I'm happy to invite Ludwig Josefsson to read from the book. Thank you very much. I wish you a meaningful evening. När Saluša vaknade låg hon i grus. Männen var borta. Den monotona orden hördes fortfarande, men längre bort. Och i fjärran hördes en tågvissla. Hon försökte lyfta på huvudet. Hon befann sig i något som såg ut som ett dike. Nu såg hon en gestalt. Genia, viskade hon. Det kom inget svar. Hon började krypa, åla sig fram mot systerns kropp. Hör du mig? Genia låg alldeles stilla. Hör du mig? Nu öppnade Genia ögonen och såg på henne. Åh, Genia. Det kom tårar. Hon kunde inte minnas när det sist kom tårar. Hon reste sig mödosamt den sista metern fram. Hon la sitt huvud på systerns bröst. Du får inte lämna mig. Du får aldrig lämna mig. Lova mig att du aldrig lämnar mig. Den unge mannen vaknar med ett ryck. Det enda som hörs är det rytmiska ljudet av hjul mot räls. I glipan bredvid kupéns neddragna rullgardin anar han gryningsljuset. Han håller upp armbandsuret mot fönstret. 2:37. Nu hörs en hård knackning, så det var detta som väckte honom. Pappa, vad är det, Jasjo? Mumlar en trött röst under honom. Hörde du? Jag hörde, Jasjo. Smörgåsen ligger kvar på det lilla kupébordet. Ostskivan har torkat, lagt sig som en gul, flottig plastbit över brödkanten. Också teet står orört. Pappa har inte ätit sedan de lämnade Katowice. Det oroar honom mer än något annat, att pappa slutat äta. Plötsligt rycks dörren upp. Volkspolizei, passkontrolle. Jag tar det, pappa. Han kryper mot stegen. Men polismannen har redan tänt ljuset. Emblemet blänker i det skarpa skenet. Annars är allt hos mannen grönt. Grön mössa, gröna byxor, grön jacka. Pappa blinkar till.
försöker resa sig i britsen. Jag tar det. Lägg det ner. Han klättrar snabbt ner för stegen och ställer sig i bara kalsongerna framför den östtyske polismannen. Pass. Än en gång. Han kan tyska. Han har lärt sig tyska i skolan. Vi har resedokument. Mannen ser för ett kort ögonblick konfunderad ut. Medborgarskap? Jarsho tvekar. Inget. Inget. Polismannen får ett annat uttryck i ögonen. Mindre blaserat, mer oroväckande uppmärksamt. Vi har resedokument, säger Jarsho en gång till. Och innan mannen hunnit ställa några fler frågor vänder han sig om mot bordet, tar den lilla läderväskan som ligger bredvid pappas ostsmörgås och plockar fram de två små häftena. Dokument på Drushy, utfärdade den 30 april 1970. De ser ut som pass. De är inga pass, men de ser ut som pass. Han räcker fram dem, försöker se lugn ut. Polismannen börjar bläddra som om han söker efter något, vilket han förmodligen inte gör. Han kan inte polska. Och visa. Jarsho stoppar snabbt ner handen i läderväskan igen, tar fram de två hopvikta pappersarken. Texten är på flera språk denna gång. Den säger att Stanisław Jakubowski och hans son får resa, att de har rätt till det, att de är tvungna i själva verket. Mannen i grönt läser. Så tittar han upp, ser lite för länge på Jarsho. Det finns inget hemresedatum. Nej, han harklar sig. Vi stannar. Stannar? Det är tyst ett ögonblick. Ögonen har smalnat under den svarta skärmen. Utan medborgarskap. Nu hörs åter bara tåghjulens ljud mot rälsskarvarna, det rytmiska dunkandet som kan vagga vem som helst till sömns, om färden är självvald. Färden är inte självvald. Inget i hans nuvarande situation är självvalt. Han är 18 år gammal och på väg att förlora allt. Min son, hörs det plötsligt bortifrån britsen, ska studera till ingenjör i Sverige. Pappa har mödosamt rest på huvudet. Allt i sin ordning. Som ni ser, herr polizei, har vi visa. Hur kan en så svårt sjuk person låta så myndig? Hur kan en så ärlig människa ljuga så bra? Polismannen tittar ett ögonblick bort mot fönstret, säger inget. Så lämnar han abrupt kupén. Jarsho drar en suck av lättnad. Han tog i alla fall inget, till skillnad från de polska poliserna. Tack. Hej, Lena. Hej. Ja, jag tror att ja. Du hörs. Ja. Bra. Jag vet ju inte hur mycket presentation du och ditt författarskap behöver i det här sammanhanget, men tänkte i alla fall, du är ju författare, regissör, läkare i grunden också. Och har ju skrivit, för att sätta det här lite i sitt sammanhang, ganska många gånger om ja, men Europas historia, Europas judiska historia. Och inte sällan låtit verkliga livsöden möta litterärt berättande. Ja, jag har en förbläss för att skriva om verkligheten. Jag inspireras av verkligheten. Nästan allt jag har skrivit är verklighetsbaserat. Vare sig jag skriver förstås faktaböcker, men också när jag skriver skönlitterärt så är det oftast verkliga personer. Antingen människor som jag inte har känt, oftast historiska personer. Greta Garbo eller Jesus, fast i det fallet var det ingen roman. Men, och ibland, några gånger har jag skrivit om människor jag kände.
Precis, och så är det ju även den här gången i en låda apelsiner. Som jag handlar om Jack Jakubowski. Också en person som kanske är välkänd redan i det här rummet. Kanske många som till och med kände honom väl. Men det gjorde inte riktigt du när det här tillkomsten av den här boken. Kanske har ni redan läst om det på baksidan av boken. Men jag tänker att man vill ju ändå höra dig berätta om dina egna ord om den där dagen i Tel Aviv. Ja, alltså det judiska Stockholm är ju många ringar på vattnet, och man känner en massa människor som man inte umgås med privat kanske, men ändå känner. Och Jackie var väl någonstans i någon sån här mellanring, att vi var inte nära vänner, men vi träffades i en massa olika sociala sammanhang eller hos bekanta. Och jag kände ju honom på det sättet sedan slutet av 70-talet när han flyttade till Stockholm. Men och jag visste ju att han hade kommit med sin mycket svårt sjuka far till Sverige då under den här utrensningsperioden i Polen. Men jag visste inte hans barndomshistoria. Och i alla fall så jag tror det var 2013 någonstans runt den tiden, så stötte vi ihop med varandra på Bograshov i Tel Aviv. Och hade vi stött ihop med varandra i Stockholm så hade vi ju förmodligen bara sagt hej och så hade vi gått åt varsitt håll. Men stötte man ihop med varandra på Bograshov, då sätter man sig ner och tar en fika. Så det gjorde vi. Och av någon anledning som jag inte minns varför, så berättar han den här barndomshistorien för mig. Och han gör det ju, det är inte bara informationen som drabbar mig, utan hur han berättar det. Och vilka detaljer han tar fram för att gestalta det som händer. Och jag såg boken framför mig på 5 sekunder och för första gången i mitt liv sa jag direkt, så här, rent spontant, Jackie, ska vi ta och skriva en bok om det här? Varpå han givetvis med lite stram min sa, om någon ska skriva boken om mitt liv så är det jag själv. Och det var inte mer med det, vi gick över till att prata om annat. Det var liksom snabbt förbipasserat. Och jag glömde. Det var ingenting jag sa, åh fan, det var ingenting sånt. Utan det var en spontan reaktion på det här. Och sen, det här var 2016, så får jag ett telefonsamtal. Så det kanske var 3 år senare, får jag ett telefonsamtal från Jackie. Och han vill träffa mig. Så då träffas vi återigen på ett fik, fast den här gången på Södermalm. Och då berättar han för mig att han har drabbats av en svår sjukdom och aldrig kommer att skriva den här boken. Jag vet inte om han överhuvudtaget faktiskt hade tänkt att han skulle skriva den, eller om han bara kände att om någon ska skriva den så är det jag. Men då frågade han mig om jag fortfarande var intresserad, och jag vet hur långt inne det satt. Att be någon annan eller fråga någon annan att gestalta hans liv. För han var ju verkligen en person som gestaltade sitt eget liv, formade sitt eget liv. Hade kontroll på sitt eget liv och plötsligt lämnade över det här då till någon annan. Och jag sa direkt ja, men jag sa också att det här kommer att dröja ett par, 3 år. För jag hade liksom fullt upp, jag visste att det här kommer att dröja, men vi kom överens om att jag skulle intervjua honom, så det gjorde jag ganska snart. Och jag märkte ju när jag intervjuade honom att det var de här barndomsupplevelserna satt otroligt långt inne, alltså det var oerhört fragmentariskt det han berättade. Och jag tolkade det som att det var liksom för jobbigt på något sätt, han hade förträngt det. Det var till och med så att han, det här kom senare, så plötsligt så ser han, aj då, pappa var ju gift. Liksom, pappan hade gift sig medan han fortfarande bodde hemma, och så hade det varit ett dåligt äktenskap, hade skilt, alltså ett annat äktenskap, och han hade glömt. Han helt trängt bort. ja, precis. Men i alla fall så att han bad att vi skulle göra en andra intervju, så det gjorde vi. Vi gjorde två omgångar. Och sen la jag undan det här och
gjorde det jag skulle göra. Jag stötte ihop med honom i jämna mellanrum. Liksom. Och han såg alltid på mig liksom så här. Han sa inte det, men jag såg i ögonen, du kommer aldrig att skriva den här boken, eller hur? Och jag sa varje gång, så här, det kommer, jag lovar. Och sen till slut så satte jag ihop med honom kanske december 2019. Och då sa jag, nu är det tomt på mitt bord. Nu sätter jag igång. Och då bad han få träffa mig igen. För han sa att han hade en låda hemma. Inte med apelsiner, utan full med papper. Och dokument och sjukhus, alltså allt möjligt, journalanteckningar, brev. Och det var hans hustru som påminnt honom om det och tyckte att han skulle visa det här för mig. Så då kom jag hem till honom två gånger sista veckan i januari 2020. Sen träffade jag honom en gång till sista veckan. Då hade vi hade varit i London i slutet på februari och den dagen jag kom hem så åkte jag in till Huddinge sjukhus. Han låg inne tillfälligt och träffade honom alldeles i slutet av februari. Och det visste jag ju inte att det skulle bli sista gången, men det blev sista gången jag träffade honom. För sen började pandemin och han fick covid och han blev mycket, mycket sämre och han gick bort sen i maj 2020. Mm, precis, snart tre år sedan. Precis, det där, Jack Jakubowski var ju en skribent, men han var ju också faktiskt en redaktör. Som parade ihop ämnen med sina skribenter. Och här någonstans så känns det ju som att, ja, precis som du säger, om det inte var han, vem annars? När man läser boken så får man för sig att det här har bara varit, liksom, det var så här det skulle passa ihop. Den här författaren och den här berättelsen ändå hörde ihop någonstans. Ni har ju också en del beröringspunkter. Ni är födda på 50-talet, ni har föräldrar som överlevt förintelsen. Och ni har också i grunden en vetenskaplig utbildning, båda två. Ja, om man kan kalla det. Du menar den där ingenjörsutbildningen? Precis, men som ju Jackie snabbt övergav så fort han sa att han drog kablar på Hisingen och sen övergick han till att skriva artiklar. Ja, precis. Precis. Var det ett skrämmande jobb att ta sig an det här? Det är ändå en person som fortfarande har många släktingar, många människor omkring sig i livet. Nej. Nej. Nej, det tycker jag inte. Och jag sa ju till honom direkt efter de här intervjuerna. Eller nej, det var faktiskt i slutet på januari då när vi träffades 2019. Nej, 2020 var det till och med. Så sa jag till honom att Jackie, om det är okej med dig så kommer jag skriva det här som en roman. Av två skäl. Ja, dels därför att jag har den tendensen. Men jag gör ju faktaböcker också, men... Jag såg absolut inte framför mig en biografi över Jackie Jakubowski, utan det här var en berättelse. Det här var en väldigt specifik berättelse. Det var ena skälet. Det här är en berättelse, det är inte en biografi. Och det andra skälet var att den var så fragmentarisk. Den blev ju mindre och mindre fragmentarisk för mig, därför att jag fyllde igen luckorna med dels med hans egna texter, men också med att prata med andra människor som hade varit runt honom. Men det gav mig också en... Hade han skrivit boken själv så hade han inte skrivit den som roman. Det kan jag inte tänka mig. Men det gav ju mig en frihet att göra det eftersom det inte var min berättelse. Alltså man kan ju skriva en nyckelroman, men då skriver man ändå... Jag skriver den här i tre tidslager. Så att... Vem vet, han kanske hade skrivit det som en nyckelroman. Jag vet inte. Men han var ju en essä. Han skrev ju otroligt fantastiska essäer. Och de var ju enormt hjälpt av också. Dels för att få hans röst, men också för att få mera detaljer. Han var så fantastisk på att beskriva just de detaljerna. Alltså just det här med en låda apelsiner, som ju är en berättelse som kommer... mot slutet av boken. Alltså han berättade det. Och i de här symboliska skeendena fanns så mycket som gav liksom hela skeendet i en liten tårtbit eller en liten händelse. Så att jag var otroligt hjälpt, både av hans berättelser och av det han hade skrivit. Det gav mig inspiration på ett sätt som gjorde det ganska lätt faktiskt att skriva.
Annina Rabe skrev i sin recension i Expressen om precis det där. Så Lena Ernen har med distansens rätt och fiktionens skamlöshet använt sig av romankonstens alla möjliga grepp. Det här tror jag hon menar på det allra mest positiva sättet, inte skamlöst på ett otrevligt sätt, utan så som romanförfattaren ska och bör göra. Det är ju inte helt lätt att prata, den är ju uppbyggd den här boken i tre lager av tid som du nämnde. Det är inte helt lätt, vi får inte avslöja för mycket, den är ju upplagd lite grann som en pusseldeckare. Vi som läser, vi har liksom inget försprång i förhållande till huvudpersonen. Och han själv växer upp då, Jackie kallades för Jasho som vi hörde när, som barn. Han föds i Polen i början av 50-talet. Och hans liv är fullt av tystnader och hemligheter. Var den allra största tystnaden väl finns kring det här med att han lever med sin pappa sedan han var mycket liten. Och mamman är ett tomrum. Hon har lämnat efter sig en mängd frågetecken. Jag vet inte hur mycket vi ska avslöja där, men vi ska inte avslöja. Men du kanske vill fylla i. Jag gissar att det är det som var det här som fångade dig så i hans barndomsberättelse. Eller var det alltså det för honom var ju både relationen till pappan och avsaknaden av mamman var ju det. Det var ju det som präglade honom, som han själv, som han, där han själv förlade väldigt mycket av den han hade blivit, så att säga. Och det handlade inte bara om mammans frånvaro utan också vad det gjorde med relationen till pappan. För det här är ju en, jag ska säga att en märklig relation, men en relation som samtidigt är symbiotisk och distanserad. Alltså de var så rädda att förlora varandra, båda de här två, att de var livrädda för att uttrycka smärta till den andra. Så att det var nästan, det blev som stunt. Samtidigt som de var så oerhört beroende av varandra. Enormt. Alltså de var varandras enda på något sätt. Förstås, inte helt och hållet. Men ändå. Det finns ju ett... Det är ju tre, man kan ju säga vad de här tre lagren är. Det första lagret som då Ludde läste här, det börjar ju med att de anländer till Sverige. Så att det är från så att säga ankomsten till Sverige fram tills några år senare när han publicerar sin första artikel, kan man säga, ungefär lite till efter det. Och det andra lagret, det är ju barndomen, där det finns ett väldigt stort trauma som vi inte riktigt förstår vad det är, så att säga. Och den berättelsen börjar när han är 6,5. Och det lagret leder fram till att han lämnar Polen. Så att de lagren fyller, de hakar i varann. Alla tre lagren hakar i varann. Och det tredje lagret handlar helt och hållet om hans mamma. Men jag tänkte fråga lite mer om hans pappa. Pappan kommer ju verkligen till liv i den här boken. Han är liksom en skämtare och en charmör. Han träffar sin hustru ganska sent och det är liksom, han berättar vitsar och när hon skrattar åt vitsarna då förstår man att där finns det någonting. Men samtidigt så är man väl kanske en person som skämtar och charmerar för att trycka undan, gömma en massa andra saker som man inte vill prata om. Som också, finns också en stor tystnad kring pappan. Absolut, och det som en av de sakerna som är intressanta, det är ju, alltså pappan var ju, det är ju så här att den folkspillra av judar som blev kvar efter kriget i Polen, efter kriget och då fram tills det här började, de här utrensningarna i slutet på 60-talet, de var ju till största delen återvändare från Sovjetunionen. Alltså de hade flytt till Sovjetunionen i början av kriget, överlevt där och sen repatrierats efter kriget till Polen. Och de allra flesta var ju liksom, de valde att bli polacker. Jag menar, olika grad av judisk medvetenhet men ingen religiositet. Många var kommunister och många blev väldigt högt upp, väldigt framgångsrika i det nya polska samhället. Var säkra på att det här är, och de hade ju inte genomlevt förintelsen på det sättet och inte i Polen framförallt, så det var inte förknippat på samma sätt med att ha varit i Polen under förintelsen. De flesta av dem hade förstås fortfarande förlorat
vänner och släktingar. Och, jag menar, det fanns ju stora förluster hos dem. Ja, precis. Pappan hade 11 syskon, tror jag. Ja, som alla, och det är det jag skulle komma till. Alltså, medan mamman faktiskt överlevde förintelsen i Polen. Så pappan var en av dem som hade tagit sig till Sovjetunionen. Och sen fortsatt, han var i massa olika länder under kriget. Väldigt dramatiskt, han satt i fångläger i Sibirien och så vidare. Men vad han hade gjort var att han kom från en liten by som heter Sompolno i Polen. Så där det var ungefär 50-50 judar och icke-judar. Och så när han var ung så hade han begett sig till Warszawa för att utbilda sig till skräddare. Och när kriget började, han hade 11 syskon. När kriget började så beger han sig alltså till Sovjetunionen. Han flyr. Men de är ju kvar i Sompolno. Han talade aldrig till Jacky Jasiu om Sompolno. Aldrig någonsin. Han berättade ingenting om sina föräldrar, om sina syskon. Inte förrän han låg för döden och började yra kommer det fram någonting. Alltså. Så att det var som att han, det var en smärta som man inte fick tränga igenom till. Och Jacky, som ju var väldigt, om man ska kalla honom nostalgisk, men han hade ett ständigt behov av att återvända till platser som var viktiga i hans liv eller i hans historia. Någon slags bekräftelse av här var jag och det här präglade mig. Och han åkte till Sompolno, men han hade aldrig varit där som barn. Han gjorde det när han kom tillbaka från Sverige. Pappan alltså. Åkte aldrig tillbaka. Pappan åkte aldrig tillbaka till Sompolno. Han pratade aldrig om sin familj. Så att, visst, det här skämtandet var, han var en överlevare liksom, som väldigt många. Pappan är ju också samtidigt, och det är inte märkligt, ensamhet är ju väldigt centralt. Han är väldigt orolig när han är sjuk för att Jacky ska, eller Jasiu då, som man kallar dem, ska bli ensam. Han söker lite. Det finns också en fantastisk scen. Är det en tv-affär de står utanför? Du vill berätta, du kan berätta den bättre än jag säkert. Ja, du menar när de kom till Göteborg? Ja, precis. När han söker gemenskapen. Ja, just det. Han var ju väldigt, alltså först landade de ju i Malmö och han var ju så svårt sjuk så han gick ju inte ur vagnen. Men det var ett uppehåll på 2 timmar och Jacky blev ju helt betagen i Malmö. Han tyckte det var det vackraste han sett liksom. Så han kom ju tillbaks till vagnen och säger till pappa, vi måste stanna här, det är paradiset. De visste ju inte var de skulle bosätta sig. De kom och då säger pappa, hur såg människorna ut? Vad sa de? Och han hade inte sett några människor, det var en söndag. Han trodde att det var midsommar, det var inte midsommar, men det var en söndag. Och när han sa det, jag såg nästan inga människor, då sa pappan, då åker vi vidare. Han var otroligt social, otroligt beroende av att ha människor runt sig. Och i alla fall, så kom de till Göteborg och då var de tvungna att gå av. För nästa stopp är Oslo. De hade inget visum till Norge, de hade visum till Sverige. Så då kliver de av i Göteborg. Och vet ingenting om Göteborg. Och där var det ju lite mera folk då. Så där. Och så släpper de sig fram, eller han släpper sig fram, pappan. Och Jacky bär väskorna. Det mesta ligger ju i någon slags container som är på väg någonstans. Och de går där och så plötsligt så tvärnitar pappan. Och med plötsligt raska steg tar sig över gatan. Till en kameraaffär. Ja, den kameran. och Jacky förstår ju inte. Vad ska du där och göra? Vi måste hitta ett hotell. Men pappan bara ställer sig framför den här kameraaffären. Och Jacky följer efter. Och så ser han att det står 2 personer bredvid. Och så ser han att pappan tar ett steg åt höger. Och mannen i det här paret tar ett steg åt vänster. Och så går de närmare och närmare varandra. Och plötsligt så säger pappan snärs då till den andra mannen Amho, vilket betyder vårt, eller hans folk betyder det. Alltså det var ett gammal beteckning på är ni judar. Det användes ju tror jag under kriget framförallt. Det är ingenting som man hör nu för tiden, men Amho. Och då svarade den här personen Amho. Och då hade han liksom, rent på utseendet eller kroppsspråket eller vad, så hade han hittat 2 judar i Göteborg och då blev han glad liksom. Mm. Judendomen är ju mycket det liksom. Det är ju gemenskapen får man en känsla av för pappan. Och det är lite traditioner också, men inte så där
väldigt stark tro, eller? Under Jackes uppväxt. Nej, men det gick ju inte. Vad skulle man itka sin tro någonstans? Jag menar, man hade ju Chanukka. Det var ju liksom, och det hade man ju samma skäl som man har det här istället för julafton i princip. Mm. Men man firade ju inga andra helger. Men han var ju, alltså han var ju, han hade ju hela världslitteraturen på jiddisch, hans pappa. Mm. Och han hade tre jiddisch-tidningar som han prenumererade på. Så att han var ju en jiddisch-talare. Han var väldigt mycket en kvarleva av det gamla gamla judiska Polen. Mm. Så att det är väl också en av anledningarna till att Jackie hade ju en väldigt stark judisk identitet. Det var inte alla som kom från Polen som hade det, men han hade en väldigt stark judisk identitet. Som delvis då förstås kom av pappan, från pappan. Mm. Senare så kom ju Jackie att betrakta religionen som mycket mer än bara en Chanukka-fest. Han refererade ju, vet jag, till exempel till Sartres, den här meningen om ett tomrum reserverat för Gud. Att det liksom vi kan ha kommit hur långt som helst vetenskapligt, men det finns någonting i människan som inte är komplett utan religionen. Är det någonting som du ser liksom byggas redan från barndomen i den här perioden när du har... Alltså, det här är något som jag inte... Kanske andra människor som kände honom närmare som kan svara på det, om det fanns en religiositet. Det är ingenting jag har sådär upplevt att han var på det sättet. Alltså, han var ju en filosoferande människa. Liksom. Men jag vet ingenting om hans gudstro egentligen. Däremot så var han ju väldigt, alltså han sökte sig till judiska församlingen i Göteborg väldigt snabbt. Han integrerades i det judiska livet väldigt snabbt på det sättet. Som barn blir han ju också indragen i kristendomen. Ja, han har ju en... Det kommer ju till slut, alltså den här pappan är ju helt oförmögen att ta hand om ett barn egentligen. Han kan inte laga mat. Han lagar lök varenda dag. Ja, just det. Lök, det är det viktigaste som finns. Han skickar ju det här tidsplanet från barndomen. Det börjar ju med en resa som Jackie måste göra till ett barnläger, för att pappan kan inte ta hand om honom. Men vad var frågan nu? Tappade jag tråden. Jag tror vi pratade om kristendomen. Ja, just det. Han liksom släpas in. Just det. I alla fall, en dag så stöter de ihop med en kvinna som heter Halina. Och Halina blir liksom någon slags ställföreträdande mamma. Fast hon lagar mat hemma hos dem helt enkelt. Det är en polsk kvinna. Hon lagar mat hemma hos dem och älskar Jasiu. Och Jasiu blir väldigt fäst vid henne också. Men hon ska ju rädda Jasiu. Och hon ska rädda honom genom att göra honom till en sant troende kristen. Och han blir ju väldigt förtjust i det här. Det är ju, han är en liten pojke som plötsligt hamnar i en jättestor kyrka. Med, alltså, det är någonting väldigt starkt och mäktigt. Liksom. Så han förkastar det inte på något sätt. Men det blir deras hemlighet. För hon förstår i alla fall, den här Halina, att pappa ska man inte berätta det här för. Nej. Så det är deras lilla privata hemlighet. Mm. Det blir nästan en förtrollad sagovärld för honom på något sätt, just för att det också är hemligt. Ja. Sjukupplevelsen. Anledningen till att de lämnar Polen är ju antisemitismen. De är ju tvungna, helt enkelt, eller mer eller mindre i alla fall. Det är bara 20 år efter förintelsen eller andra världskrigets slut. Och så igen blossar antisemitismen upp där i Polen. Det är svårt att förstå utifrån sett. Jag vet inte om du har tittat närmare på det. De här... Alltså det finns ju flera... Förmodligen var det i första hand två komponenter. Det ena var så att säga att Gomułka, som då var statschef, generalsekreterare i kommunistpartiet och ledare i Polen, som hade en judisk hustru dessutom, att han började känna sig hotad av inrikesministern Mieczysław Moczar, som var en stark antisemit och piskade upp stämningarna mot judarna som
som en sätt att fånga människor. Alltså den latenta antisemitismen som ändå fanns i Polen. Och han var ju en maktmänniska. Och så att där fanns ju ett hot från den här Mocsar som Gomułka försökte liksom gå in i. Ja, precis, de behöver överträffa varandra, ja, i antisemitism. Lite grann så, precis. Och det andra som hotade dem då, det var kanske det viktigaste, det var ju att det var ju studentrevolternas tid, och det där spred sig ju. Det var inte bara i väst. Och så fanns ju Pragvåren som började runt januari 68. Så det fanns ju väldigt mycket frihetsstämningar, plus att det, folk var missnöjda i Polen. Alltså det var ju ett korrumperat samhälle på många. Det var ju de politruckerna som fick allt det goda och inte de andra människorna. Så att det blev ett kanaliserat missnöje, och det blev en stor rörelse av studentprotester som hade att göra med, det började med en pjäs, en Jadi, som, alltså förfädernas afton, som blev någon slags katalysator. En pjäs som var 140 år gammal, eller 120 år gammal, 140 år gammal ungefär, från 1820-talet. Och i den här pjäsen så den handlar ju väldigt mycket om den här den polska smärtan över att inte ha sitt eget land. Polen var ju alltid delat. Och det var en nationalistisk pjäs på många sätt. En episk berättelse. Och där fanns ju vissa rader som var antiryska. För en del av Polen var ju rysk. Och de här så fort den här pjäsen fördes upp bara som en, för att det var ett stort verk. Men så fort det kom en antirysk rad i pjäsen, så började folk applådera hejvilt i salongen. Och det här blev ju jättestörigt för kommunistpartiet. Att varje gång någonting antiryskt sa, så blev det jätteapplåder. Så att de väldigt snabbt försökte lägga ner pjäsen. Och då blev det ju stora protester. Så att det här blev en katalysator, kan man säga, för de här. Och sen hade man ju som ursäkt, fast det var ju egentligen en ganska irrelevant ursäkt, men man hade det som ursäkt, sexdagarskriget. Då allting började, kan man ju säga, med att Sovjetunionen och hela Warszawapakten utom Rumänien bröt med Israel. Och då använde man så att säga sionismen, världssionismen, och alla polska judars tillhörighet till världssionismen som så att säga det sammanhang som hotade Polen. Det är väldigt, man har liksom den här historiska kulissen, men för Jarsor eller för Jackie så är ju det här också, det är så typ, han är en ung kille, så för honom blir ju antisemitismen faktiskt ett slags, alltså det är det som sliter honom ifrån hans kompisar. Man tänker, vad är viktigt för en tonåring? Ja, det är ungdomskärlek och det är bästa kompisarna och det är hobbies. Och det isolerar honom ju i viss mån från, tror han i alla fall, från de här, ja, mer att ha en bra vardag. Så man får ju möta antisemitismen i boken såväl historiskt som på det väldigt sådär vardagliga planet. Ja, samtidigt så sa ju Jackie att han alltid hade känt av antisemitismen i Polen. Det finns ju en scen där när han är på det här barnlägret som han ju berättade i detalj och som jag inte ska ta här, men som ändå var en klassisk antisemitisk situation som uppstod för en liten pojke på ett läger där han var ensam utan sin far. Och så att han kände alltid av det här utanförskapet på det sättet, men det är klart det blev mycket mer när han blev tonåring, så sökte han sig ju väldigt mycket ut till det, och han var ju en poppisk kille liksom. Han hade mycket vänner och han älskade musik och dansa, så att han det blev ju en, ja, det, där börjar man ju skilja agnarna från vetet plötsligt, vilka är på min sida och vilka tystnar, så att säga. I en krissituation så märker man ju vilka som står kvar. Och det sa Jackie till mig flera gånger. Man visste vem som var ens vän, för de kom och tog farväl på tågstationen när man åkte. De vågade komma dit och ta farväl när man åkte och göra den markeringen. Så det är klart att det blev en väldigt stark pålagring av personligt utanförskap, absolut. Och han hade ju en bästa vän där, som Wojtek, som ju är väldigt viktig genom hela boken, kan man säga.
Pratade ni någonting om antisemitismen, ja, inte idag men då för ett antal år sedan, som är på uppgång igen, och ekon av den tiden i er diskussionen? Nej, Jackie, det kom, alltså, då måste jag gå igenom mina anteckningar. Det är ingenting jag tar med i alla fall. Jag tror inte vi gjorde det. Nej, har du själv tankar om det? Du har ju så att säga studerat Europas historia i, ja, och de här händelserna. Ser du det som händer idag, den antisemitism ökar, som ett eko av det? Eller det är något annat? Talar du generellt eller just i Polen? Nej, jag pratar nog om generellt. Alltså, det här leder ju in i en lång diskussion, men antisemitismen är ju oftast ett symptom. Som all diskriminering, all rasism är ju ett symptom på när folk inte, alltså det kan ju knappast bli tydligare än vad som hände i Polen i slutet på 60-talet. Ett symptom på någonting helt annat. Och det är klart vi lever i en tid nu som är svår. Men jag tror inte det yttrar sig bara i antisemitism. Jag tror att det yttrar sig i en väldigt mycket polarisering. Vi lever i en farlig tid helt enkelt. Och det är väl en av de få gångerna som jag nästan önskar att jag skulle vara ett par år äldre och se vad som har hänt. Alltså se bakåt. Nej, för att ha... Ja, jag skulle vilja sitta här 2 år senare och se... Ja, du menar så? Du skulle vilja spola framåt? Ja, spola framåt lite grann, ja. Se vart vi är på väg. Ja. Slippa de närmaste 2 åren. Ja. Bara få se dem i backspegeln. Ja. I slutet av boken så rycker du lite undan mattan på oss, men vi ska inte avslöja vad som händer då. Men jag kan inte låta bli att undra ändå, man tänker fortsättning. Du har gjort film förut. Tänker du kanske film? Det här är ju en väldigt cinematisk bok. Det är verkligen en bok fylld av starka scener som har ett starkt berättande. Jag ska säga så här, jag skickade faktiskt in till Filminstitutet innan jag ens började skriva boken. För jag såg den ju också som en film. Därför att den har mycket fragmentariska delar. Liksom. Och jag kom en bit på väg och sen tog det stopp. Jag får se om jag tar upp det igen. Men efter det så gick jag direkt över till boken. Jag började faktiskt med ett filmmanus. Så att vi får se. Vi får se det. Alltså, jag brukar säga... Ja, för jag har varit i den här filmvärlden under lång period. Och, alltså, man kan skilja på dokumentärvärlden som är lite lindrigare och långfilmsvärlden. Och jag brukar säga att livet är för kort för långfilm. alltså, det är oerhört. Alltså, jag har ju bara gjort en långfilm och det är Ninas resa. Och det är alltså, oerhört svårt och plågsamt att få ihop pengar till en film. Man måste... Jag har ju ett filmprojekt som jag höll på med i 12 år som aldrig blev av, och till slut skrev jag en bok, och det var Blekingegatan 32 om Greta Garbo. Jag höll på i 12 år och försöka göra den långfilmen innan till slut min dåvarande förläggare Eva Gedin, som nu mera är chef för Norstedts, sa till mig: "Hör du, ska du inte ta och skriva en bok istället?" Varpå jag skällde ut henne efter noter, och sen ringde jag upp henne och sa okej då. Jag kanske återkommer till det här som ett filmprojekt. Vi får se. Det låter som att vi kan se fram emot kanske en dokumentär då i alla fall. Nej, det tror jag däremot inte. Nej. Det här, jag ser ju precis som med boken, så ser jag det här som ett fiktionaliserad berättelse. Jag gör det. Jag ser inte det biografiska framför mig. Jag menar, alla människor förtjänar en biografi, men det här är verkligen en berättelse som jag ser det. Men med en sammanhängande berättelse som hänger ihop i ett människoliv, men har en väldigt tydlig kärna och en början, en mitt och ett slut, så att säga. Då ser vi fram emot långfilmen. Enkelt.
Efter ett tag serverades tilltugg. Det var judisk mat och israelisk mat och polsk mat. Tanterna på centret hade jobbat i många dagar. För denna kväll firade man precis på samma sätt som i Jerusalem. Så ställde sig farbror David framför mikrofonen igen. Nu, alla barn och alla vuxna, har vi kommit till kvällens höjdpunkt. Apelsiner från Israel. Jublet var öronbedövande. Apelsiner, pappa, sa Jashu med andan i halsen. Stash nickade. Och sen kom apelsinerna. En strut till varje familj, 4 apelsiner i varje. Jashu höll andaktsfullt pappersstruten. Om vi låter frysa ner dem, pappa, håller de längre då? Nej, vi får äta dem den här veckan. 2 till dig,
en till mig och en till Halina. Men Halina är inte jude. Halina älskar också apelsiner. Du kan få min. Nej, sa Jerzy skamset. Det var inte så jag menade. Han höll struten i sin hand och han luktade på apelsinerna. De var stora, mer gula än orangea. Imorgon bitti skulle han skala den första. Den andra skulle han spara till morgonen därpå. Plötsligt hördes ett harklande från högtalaren. Det var farbror David igen. Innan alla går hem, för de som har vänner och släktingar som ombesörjt extra leverans av apelsiner, så finns lådorna här vid scenen. Jerzy stod alldeles stilla. Gå och hämta din jacka, sa pappa. Så går vi hem. Men Jerzy hörde honom inte. Jerzy stod alldeles stilla. Och runt honom började människorna röra sig mot scenen. Kom Jerzy, hämta din jacka så går vi. Pappa sträckte ut handen. Men Jerzy såg honom inte. Det enda han såg var lådorna, alla lådorna som ställts fram bredvid scenen och alla människorna som ställt sig i kö. Nu började han röra sig mot scenen. Jerzy hörde honom inte. Det enda Jerzy hörde var ljudet av namnen. Frontal, Silberberg, Radomski. Han gick fram och han sällade sig till dem som väntade på sin apelsinlåda. Han såg lådorna. De var knökfulla. Det fanns säkert 100 apelsiner i varje. 100 gula, saftiga israeliska apelsiner med tjocka skal. Goldstein, Mankowitz, Krakowski, Jerzy. Pappa tog i Jerzys arm och väste tyst, men tillräckligt högt för att människorna skulle vända sig om. Då släppte han armen, men Jerzy kände hans andedräkt i sin nacke. Frenkel, Wiener, Gutstein. Nu fanns det bara 4 lådor kvar. 4 outdelade lådor. Hjärtat slog allt hårdare. Gorfinkel, Warszawski, Mandelmann. Och så låg den sista lådan där. Hur många apelsiner kan en familj äta, även om man är 4 personer, även om man är 7? Vad ska man göra med alla apelsiner? Han tog ett steg framåt som för att göra sig beredd att ta emot den sista lådan. Fuchs. Smärtan var outhärdlig. Den var förlamande. Jerzy, kom nu, sa pappa högt eftersom alla andra avlägsnade sig. Nu går vi. Och när Jerzy till sist började röra sig och när de gick mot utgången och när de gick fram mot porten och när de öppnade den, då sa pappa, är du nöjd nu? So thank you, Lena, Madeleine, Ludwig, och Semi. Thank you for coming and sharing this magical moment with us. But we will be outside. Lena will sign books and we will have time to talk and discuss. I know that many of us here love Yaki, miss him very much. And thank you, Lena, for bringing him to us through this book, that chapter in his life that people less know of. So thank you for coming. We'll see you outside. And next week, Ian McEwen here. Thank you, Neustadt, for the cooperation. Thank you, Konstakademin. And see you soon again. Thanks.